När man säger Vasaloppet så tänker man ju lätt på första söndagen i mars, tv-sändning. Men vinterveckans meny har ju så mycket mer än så. Mm. Exakt. Vasaloppet är liksom bara klassikern. Ja, lite som Biff Rydberg. Ja, den här legenden som alla känner till. Fint kött, potatis och kanske en senapsmos till. Precis på samma sätt är Vasaloppet för alltid första söndagen i mars. Men det finns andra rätter som passar fler, som Vasaloppet 30. Det här kan man nästan se som familjevasan, liksom fredagstacon ungefär. Ja, man får åka från 11 års ålder och distansen är ju lite mer lättsmält än biffen, men det är ändå en rejäl utmaning för många. Ja, sen har vi tjejvasan, den är svår att beskriva, speciellt för oss då, som nästan aldrig får åka det. Ja, men man har ju fått höra att folk återkommer år efter år. Ja, man är nyfiken på hur det är faktiskt. Men så har vi söndagen innan första söndagen i mars, då går klassikern Öppet spår. Ja, och det är ju samma råvaror då som klassiken Vasaloppet, men utan den gemensamma starten, utan tv-kamerorna. Och... ja, det är för folk som vill ha lite mer svängrum, men ungefär samma utmaning ändå liksom. Sen har vi måndagen efter där, då bjuds det också på ett öppet spår. På samma vis, men ändå inte. Nej, måndagens öppet spår är liksom som någon slags jambalaya fusion av allt. Lite som när min kompis Jocke bjuder på våfflor och tillbehör har han både kaviar och lime. Ja, precis. Alltså, du kan åka både 90 km, 45 eller 30 och klassiskt eller i fristil. Sen har vi 45an också, tidigare känt som halvvasan. Ja, det är ett rimligt namnbyte måste jag säga. 45 km är verkligen ingen halvmesyr. Nej, men vi börjar bli klara här, men vi har ju några höjdare kvar. Stafettvasan tycker jag verkar vara otrolig. Alltså. Aldrig testat, men tanken på att få blanda ihop några bästisar eller fiender och dela en prestation mellan sig, det låter ju ganska härligt. Det är lite... ja, som en tapas. Ja, smårätter och sådär. Liksom. Ja. Man delar och allt blir bra. Mm. Ja, men sen kommer ju nattvasan och det får väl ändå säga som drinkmenyn lite grann. Lite som ett rave nästan för att det är så sent. Ja, för att kanske med pannlampor då istället för glowstick. Sen sista har vi en av de ganska nya rätterna i menyn och det är ju tian, Vasaloppet 10. Ja, det är ju lite av en inkörsport. Exakt som om man går på ett så här lite finare ställe och kocken kommer ut med en smarrig amuse-bouche innan. Ja, men det är, tian kan du se, lite legender där och det är lite maskeradstämning, men också gott för dig som vill testa på det här med skidlopp. Mm. Ja, det låter bra. Ja. Du, ska vi sparka Börje i pistmaskinen eller han verkar inte...